fina hederspriser i form av vaser, blommor, choklad, påskägg. Och skötaren Martina Lunde kommer in och strålar av glädje. Många delägare här också som ser oerhört stolt och glad ut. Och det ska man väl givetvis vara när man har vunnit folk i Hjalmarssons minneslopp. Jag sa förut, hon är inte den största hästen i Sverige, men vilket huvud hon har. Ja, precis. Det är inte alltid storleken som avgör det. Utan det gäller att ha rätt inställning till det hela, och det har verkligen Pebbly. Hon är så extremt explosiv när hon får spara speeden. Var det självklart att du skulle släppa ledningen? Nej, det var det inte. Men Örjan tyckte jag var en bra rygg, och han markerade klart att han kommer vilja köra i ledningen. Och därför så tyckte jag att det kunde vara lämpligt att släppa. Och sen kunde du kliva ut 600 kvar i andra spår, 500 kvar? Ja, lite grann trodde jag nog att jag hade kört bort mig då. Men om jag hade suttit kvar så kanske Örjan inte hade ryckt. Så att, det kanske var det bästa valet så här i efterhand ändå. Var det Viola Silas du fick i knät? Ja, precis. Jag trodde att hon skulle gå undan och gå ifrån. Men hon var kan matt och det löste sig perfekt när Fredrik gick ner på innerspår med Viola. Och då kunde jag bara köra rakt fram. Upploppets början härifrån såg det ut som att du hade en mil fram. Kände du likadant? Nej, men jag såg att Jens började bli lite trött. Och, ja, det kändes bra såklart. Men man kan aldrig vara säker. Det är ju trav och då gäller det både rätt gångart och vara först över mål. Så det är ett långt upplopp ibland. Vad är det som gör den här hästen så bra? Är det hennes löphuvud? Ja, hon har väldigt fin stam. Hon har bra förutsättningar på alla sätt och vis. Och så har hon ett riktigt bra löphuvud. Och sen en häst som har varit med ända från debuten. Nästan har varit med i tuffaste sammanhang mest hela tiden. Ja, hon har varit jätteduktig. Så det har varit en fantastisk kul häst. Ett kul ägargäng och vi har riktigt kul med den här hästen. Vad är målsättningen med en femårig tjej som har över 3 miljoner på kontot? Ja, hon ska tävla på. Och så får vi se sen. Hon känns så pass bra så vi hoppas att hon ska kunna möta i stoeliten igen. Stoeliten, kan det vara Ladies Nets lopp på Solvalla sista här i maj? Hon vann ju förra året på Elitloppshelgen, så att hästar brukar ju ha form samma tidpunkter på varje år, så det är väl ingen slump. Så det är klart att då är det kanske värt att prova det, men vi får se. När tycker du trav är som bäst? När det är sånt här väder och sånt här mycket publik och så här fina hästar, då är det som allra bäst. Om man får stå i vinnarcirkeln? Det är ju sig alltid trevligt oavsett årstid, men det är klart att det värmer mycket mer än mycket folk. Stort grattis Björn. Tack så mycket. Björn Goop, han